Hej alla och hjärtligt välkomna till Kvantfysik och hälsa. Och vi har nu redan kommit till nummer 37. Och vi spelar in här ute på Sköllersta. Och det har varit riktigt fin sommardag idag. Strålande solsken och väldigt lite blåst. Så nu hugger det tag och det har börjat bli riktigt torrt och fint i markerna här. Jag såg också sädesfälten, det ser bra ut. Det här myckna regnandet under maj har gett väldigt, väldigt höga strån. Och den här värmen som kommer nu hjälper till. Skulle dock behövas kanske några dagar regn här. Innan midsommar. Sen brukar man säga att efter midsommar så spelar det ingen roll. Då är skörden klar. Jag tänkte, apropå det här med skörd lite grann, tala om nyckeln till hälsa. Och då är det konstruktiv vila som är lite grann en energigivare och paus. Vi har ju talat om de här överaktiva musklerna, T2, som är så snabba att reagera. Och vad vi måste lära oss det är att kunna bryta vår att vi är handlingsbenägna. Och de här muskelcellerna är twitchy som heter, de är snabba att reagera. Och det här har ju då en neurologisk motsvarighet, det är ju Kleinbot, det är egentligen samma sak, neuronmuskel. Och då är det de här snabba neuronerna, N2 och amygdala. Så det gäller att få med vila amygdala under kontroll. Och lära sig att vila igen. Och jag tänker inom yogan så har vi ju hittills i våra lilla yogacirkel här som till hösten ska bli en videoinspelad kurs. Och eller interaktiv kurs, Zoom-kurs. Fram tills dess coronan går över. Då har vi talat om Tadasana som är början till alla stående övningar, bergspositionen. Och vad man tränar där, det är lugnet före stormen men också ansatsen. Men den allra mest avancerade yogaövningen, det är en som heter Savasana. Och den är starten till alla horisontala övningar. Savasana anses som den allra, allra viktigaste yogaövningen att behärska. Och att den är någonting att utveckla hela livet. Och vad lär man sig i Savasana? Ja, bland annat att just som i konstruktiv vila, den här Alexandervilan, så gäller det att lära sig att pausa och att lära sig känna av ens inre. För vad de här snabba musklerna gör, de riktar hela tiden en nervös uppmärksamhet som hoppar. Bokstavligt som ögat och hoppar över allt möjligt och har inget bra fokus. Och den har väldigt svårt att vända sig inåt. Vi läser inte av vår insida. Och för att kunna få den här verkliga vilan så måste vi lära oss att läsa av vad vi har inuti. Kinestesik, proprioception. Men också våra sex grundemotioner som ilska, rädsla och glädje.
Ja, och i dagens läge är vi så på tårna, som det heter. On your toes. Och i Tadasana så är det så att man känner av efter ett tag att man står framme på tårna. Och framme på tårna, det är nära kopplat till pulldown. De här två sakerna sitter ihop. Och i Tadasana så glider man över på hälarna. Då kan man känna att pulldown släpper lite grann. Det här är nära nog ännu enklare att göra i constructive rest. Och det är också en del i träningen i Savasana. Men för att göra det här så måste man möta sitt inre. För alla de här spänningarna eller felkartläggningarna, de här felaktiga mappningarna, de har sin grund i att vi har stängt av kontakten till någon inre känsla, någonting inre då. Och i samma veva så försvinner en del av verkligheten. Så det har ett dyrt pris. Men i vilan så får vi en lugn och trygg miljö att möta de här sakerna. Vi får så mycket stillhet att vi kan läsa av känslorna. Och vi kan så att säga börja sakta men säkert ta oss inåt. Och vi har också, intressant nog, olika intellekt. Så vi har inte bara ett intellekt. Och jag har ju nämnt två tidigare, och det ena är ju den här övergripande metakognitionen. Och sen så har vi då den här lite lägre kategoriserande intellektet då. Men det finns fler intellekt. En herre som heter Hugh Avner har kategoriserat 6-7 stycken någonstans där. Vi bör lära oss att känna igen de här olika verktygen så vi använder dem i rätt tillfälle. Och här i botten av det innersta så finns också våra största rädslor. Och om vi inte har kontakter med våra yttersta rädslor så blir följden att de tar över. Vi blir lite grann antingen jagade av dem eller så motar vi undan dem. Jag tittade på en nylig undersökning. 47% av skoleleverna känner ofta, alltså typ varje vecka, kraftig stress, brist på fokus, oro och depression. Och mycket vanligt i det här så är en känsla av ångest. Det var cirka 28%, 27-28%. En kraftfull ångest. Och de här ångestattackerna, de kommer till slut att styra deras liv. Och de kan yttra sig på olika sätt. En vanlig är ju någonting idag som heter tvångsbeteende. Det var väldigt ovanligt på min tid. Jag hade en klasskamrat som tvättade händerna ofta. Men idag har det blivit vanligt. Och det kan vara allt ifrån renlighet till olika märkliga rörelsemönster. En lärare jag pratade med, han hade en elev som var tvungen att trampa med foten inför varje dörr han öppnade. Det är en massa sådana saker som dyker upp. Det är som en slags besvärjelse för att mota ångesten då. Men enda sättet att ta hand om ångesten och de här plötsliga attackerna, det är i slutändan att möta dem.
Så yttersta målet är att möta rädslorna. Jag hörde en mycket intressant kommentar kring det här. En av förgrundsgestalterna i det här MSBR som verkar mig mer och mer intressant. Det var en tibetan som heter Rinpoche. Och han berättade att han hade varit styrd av kraftig ångest från det han var 13. Han hade sett en man falla av en häst och det skapade en slags chock i honom då. Och han var bunden vid den här ångesten ända fram till mitten av 20-årsåldern. Och då märkte han att han hade två strategier för att undvika ångesten. Den ena var att fly den och den andra var att bekämpa den. Och det verkade som båda de här angreppssätten snarare fick ångesten att vara kvar. Men vid ett tillfälle, och det här var en speciell träning i MSBR, så kom han på att det var bättre att möta ångesten, bli vän med den. Och han sa till slut så blev jag vän med ångesten, med panikångesten. Och det enda tråkiga var att efter 3 dagar så försvann minnen. Ångesten var borta då. Men de här farorna eller rädslorna som alla kommer ifrån amygdala jag nämnde häromdagen. De försvinner när vi ser dem för vad de är. Det är ju inga verkliga hot. Och likt fobier, rädsla för spindlar eller vad det nu månde vara. Så är de ett slags hägringar, illusioner. Och när vi ser dem för vad de är så tappar de sin kraft. Och det handlar om att sätta etikett på dem, känna igen dem i intellektet och sen befrända sig med dem, helt enkelt bli vän med dem. Det är den enda fungerande metoden. För annars så kommer vi ha det hängande över oss hela tiden. Det blir liksom en ständig skugga att dra med sig. Det är väl lite grann samma som dekonstruktion, att det återbördar förskjutna delar i tanken i texten. Det marginaliserade vill ju inte försvinna, det känner vi ju till. Det är vår filosofidol där idag visar ju att ju mer vi trycker ner något i texten eller ideologin, ju mer framträder det. Vi målar upp en skuggbild. Ungefär som om jag här skulle ondgöra mig över husets gast. Och skulle jag hålla på med det en halvtimme så skulle jag i princip framkalla en gast här. Eller åtminstone en skräck av den. Och det är precis vad det handlar om. I marginaliserandet så skapar vi saker som ger en brist på jämvikt. Och med de här, jag ska inte säga fantasifoster, för vi lider alla av dem i olika utsträckning. Men ändå en typ av illusioner då som plågar oss och förhindrar oss att se verkligheten. Alltså en som har fobi för spindlar eller vatten kan väl inte se verkligheten som den är. Utan ser en liten spindel som ett allvarligt hot. Och det här är förvånansvärt vanligt. Men jag tror exemplet med gastar är rätt bra. Det är att vi framkallar rädslor som inte behöver finnas där. Och vi förvränger verkligheten. Och det kanske är extremexemplet, men vi förvränger verkligheten också i det dagliga livet. När vi står i bilköerna i Partille på väg in till jobbet i Jonsered eller vad det månde vara.
så överdriver vi köerna och förseningarna. Alltså att det är 5 minuter till i bilkö, att det är lika med döden då. Det är så befriande, en gemensam bekant till mig och Kalle här, hon fick bensinstopp på vägen upp till Älvsborgsbron. Och alltså bara höra en sån historia ger mig rysning, och det tror inte jag är ensam om. Men hon hade bara klivit ut och lyft på motorhuven i sin okunnighet över vad som har hänt. Och till slut så kom det några poliser och hjälpte henne, och de åkte hämta bensin och körde hem henne och allting. Och de hade sagt till henne, det är konstigt att du är så lugn. Ja, det är väl en förmåga att öva upp, och det blir en verklig tillgång att lära sig att vila, att dela upp den här stresspådraget som sker under dagen, så att säga, som jag visat tidigare, stycka av den. Kroppen lär sig efterhand att vila. För vad som händer i vårt stressade liv, det är att vi ältar arbete, sysslor hela tiden. Och det är det här kontinuerliga nervpåslaget som är det här väldigt skadliga. Det är igång hela tiden. Och det blir inte tillgång till verklig vila eller verklig livsnjutning riktigt. Och den här vilan är ett jättebra steg tillbaka. Och jag ville bara nämna någonting av triggerpunkter. Det är någonting man kan märka i den här vilan, att vi alla har olika triggerpunkter. Saker som får oss att gå i taket. Och när man ligger i vilan och någon sån här triggerpunkt dyker upp, för de kan både vara inne i huvudet, tankemässiga eller externa. Någonting som man absolut inte tål. Och det här får en att gå igång på alla cylindrar. Vad man ska göra, det är att där lägga in en liten paus. En mini konstruktiv vila. Och den behöver inte vara mer än någon eller par sekunder. 3-4 sekunder räknar man. Och det är inte identifiera känslan, namnge den. Och innan man sätter på känslopådraget, ge den här pausen. För att vi kan inte förhindra tankar att komma upp. Det är en total omöjlighet. De kommer från vårt inre, och det är dessa tankar som styr våra handlingar och får oss att agera. Men vad vi kan göra, det är att iaktta dem, sätta etikett på dem och försöka göra en liten paus. Och vad som händer efterhand, och det här kan man se på sånt här elektroencefalogram, alltså vår reaktionshastighet. Och den här pausen gör att amygdala på slaget, alla de här tendenserna minskar. För alla de här sakerna är orsakade av amygdala på slag, T2 och N2. Alltså de här stressade sidan hos oss själva, som har blivit för överväldigande. Och för att sätta lite kött på benen och ge lite dimension till det hela, så ska jag blåsa lite i tjofarhornet. Nej. Vad vi ska göra är lite konstruktiv rest. Jag ska bara nämna, jag har inte hunnit träna så jättemycket. Men jag har fått lite instruktioner hur man utför det ifrån handledans synvinkel. Och vi sätter en några minuters paus och sen återkommer vi. Vi fortsätter här, vi ska göra en lite praktisk demonstration utav den här konstruktiv rest som skapades utav den framstående fysiologen Raymond Dart på 40-talet.
Och har idag blivit en mycket viktig standardprocedur bland Alexanderlärare världen över. Och den är den initiala övningen man gör. Jag kan be Kalle ställa sig här någonstans och bara uppmärksamma att den här är lite lös, den här skivan. Nedåt där, om du sätter rumpan här någonstans. Och man ska då anpassa mängden böcker så att huvudet får en lagom vinkel. Och jag ska nu lägga lite mer in under. Och speciellt i början så här, lägg gärna lite mer än vad som behövs. Så grundregeln är hellre lite för mycket än för lite. Och vad de här böckerna gör, det är att de formerar huvudet i rätt riktning. Tar vi lite extra mycket här. Så. Och huvudet ska ligga precis där skallbasen slutar ungefär. Och se noga till att inte hamna i nackregionen. I den här positionen så frigörs huvudet lite lätt ifrån det här greppet vi har på baksidan av nacken. Det är de kraftiga nackmusklerna som så att säga drar ner hela huvudet. Men vad man gör i konstitueras, man börjar inte med huvudet utan man sätter lite goda grundförutsättningar med resten av kroppen. Och det kan ni göra också. Och vad ni bör tänka på är att förlänga hela den här ryggen och låt det förlängas i samma riktning som huvudet. Och händerna kan ni så att säga låta ligga, vila lätt på magen. Och jag noterar här också att i den här positionen så är man naturligt mer följsam än man är i sittande. För här behöver man strikt inte hålla sig upprätt. Och det där är alltså en av de här catch 22. Vi vill försöka åstadkomma balans, men samtidigt varje gång vi sitter eller står så startar vi de här T2-musklerna. Det slipper vi i konstitueras. Så det är en liten fördel där då. Och det här märks jättetydligt på armarna här då. Och vad jag gör är att liksom indikera förlängande och breddande. Det är lärarens syfte. Och vi lyfter vi knäna och har ungefär 45 graders vinkel, 90 graders vinkel. Och man tänker sig en riktning ut genom låret på den här hållet då. Och det har att göra med att musklerna i låret är spiralformade. De går som en spiral över benet. Så deras riktning, den går egentligen rakt fram och följer spiralens riktning. Och ni ska märka efter ett litet tag, nu är låren indragna i höften, men efter en 5-10 minuter så släpper de och ni känner att den här förlängningen som vi tänker bara nu, den blir verklig också. Och det där ger en väldigt fin feedback. Så i det här läget så
får ni möjlighet att få lite småbelöningar för era direktioner relativt snabbt. Jag anser att det är väldigt viktigt att få lite skjuts, för det är besvärligt i början. Vi ger våra direktioner, vi är osäkra på om de har effekt. Och därför kan det vara väldigt tillfredsställande att känna att låren glider ur höften. Det är en väldigt behaglig känsla. Och nu sist så tar ledaren tag i huvudet och försöker liksom bara inte slita skallen från kroppen, men indikera på de här rörelsevägarna. Och det här är nej och det här är nicken då. Det är de här två fundamentala rörelserna vi har i nacken då. Och vad läraren gör varje gång, det är att indikera de här. Och samtidigt försöka bara hjälpa eleven med hans tänkande, han eller hennes tänkande. För det är liksom lite små justeringar kan man säga som jag gör. Men där Kalle här nu ligger, det är den här positionen som är konstruktiv rest. Och vad som händer här, nu tar gravitationen över hela det jobbet som vi annars får göra i sittande och stående position. Och det här är då ett perfekt tillfälle att vila. Håll gärna ögonen öppna om ni orkar, för att inte bli för slumriga. Men annars är det som vilken vila som helst. Och vi ska göra lite små rörelser här. Då kan jag be eleven att jag ska placera mig själv i väldigt bra position. Jag kan be eleven att titta åt något håll du väljer själv. Och sen ungefär på samma sätt som vi brukar göra i den här träningen, vrida sen huvudet i den här riktningen. Och sen kan vi då vrida. Vi tränar här, det är att ögonen leder rörelsen. Och det där är en väldigt fin indikation på att riktningen går rätt. Det är vår uppmärksamhet, vårt intresse då som startar en sund riktning. Och vi ska se här om du kan vri huvudet igen åt vänster samtidigt som jag håller här precis så. Och här känner man att huvudet går lättare och lättare och lättare. Och det väger mindre i min hand också. Och
allt eftersom vi ligger här så släpper lite av muskulaturens grepp om huvudet här. Kroppen känner att den inte hela tiden behöver hålla huvudet lika mycket. Det är den här lättandet, det kan kännas lite grann som tingling på engelska. Vad är det? Jag vet inte vad tingling är på svenska, men det är att det är lite... Det kan bli varmt i nacken och det kan kännas som det liksom små rycker, inte bokstavligen rycker, men att... Och det är en behaglig känsla och det är den yttre nackmuskulaturen, det är den som är ansvarig för pulldown. Den börjar släppa sitt grepp, den känner att den inte behöver trycka ner huvudet riktigt så mycket som tidigare. Och Kalle har nu legat cirka 6-7 minuter. Så kan man gå upp och så kan man titta lite grann på knäna. Och det är nu lättare att flytta dem oberoende av varandra. Det är lite grann så man märker att de kommit ur ner i höften. Så sitter de hopdragna in i höften så flyttar vi ju samtidigt höften om vi flyttar knät. Och om höften flyttas så följer även det andra benet med. Det blir lättare och ledigare här. Jag tror du känner själv det. Mm. Och, så det är flera grejer som händer. Det är liksom huvudet kan dras lite försiktigt ut sitt neddragna läge. Men på andra sidan kroppen så glider låren ut ur höfterna. Och man kan fortsätta att tänka en riktning lite snett uppåt, ungefär i lårens riktning. Det behöver inte vara riktigt exakt här. Och efterhand när man känner för det så kan man också tänka en riktning ut ur tårna. Rakt fram. Ska vi se här. Så det, allt har blivit mycket ledigare. Och här ser ni nästan att den här konstruktiv rest leder alltid till återhämtning. Så det spelar ingen roll om det har varit en jordbävning. Lägger man sig ner i konstruktiv rest så blir det alltid någon form av återhämtning. Och även om man har varit med om en jordbävning så återgår man naturligtvis inte till normalt läge. Men den här lilla återhämtningen, den kommer att fortplanta sig över tiden. Så även om ni har haft en jättejobbig dag på kontoret och det har varit totalt kaos och ni känner att ligga i constitutive rest inte ger er någonting för ni kan helt enkelt inte slappna av, så är det ett antal saker som alltid sker när ni sitter i constitutive rest. Huvudet kommer att släppa något lite och lårorna kommer glida ut och vi får också den här breddningen av ryggen och den förlängs så att när Kalle går upp snart här så kommer han vara åtminstone en halv centimeter längre. Och det där är oundvikligt. Det sker var gång vi lägger oss. Så vi har mycket gratis alltså. Och vad som händer är att kotorna får lite mer utrymme mellan sig. Det är diskarna som återtar lite grann av sitt ska man säga, välförtjänta utrymme. Då. Och det här är... Det är en skön konst att utveckla det här med vila. Och efterhand så ska ni märka att ni lägger in några sådana här per dag om ni vill. Behöver inte vara så långa som just den här.
så kommer ni varje gång bryta den här påslaget av adrenalin och amygdalas funktion. Och för varje gång ni gör det så lär ni kroppen att sätta ett stopp. Så vad ni lär er är något som ett så väldigt fint uttryck på Alexander-jargong heter inhibition. Och det är förmågan att stoppa. Och man skulle kunna säga att inhibition, det är en slags minivila. Och bara genom att ligga så här dagligen, gör det gärna till en regelbunden vana, ju oftare desto bättre, så kommer ni sedermera också lära er inhibition i de allra värsta situationer när allting stormar kring er och telefonen ringer i ert kör och räkenskaperna har försvunnit någonstans åt skogen. Alla de här sakerna som drar iväg era tankar och era magoro och allting. Ni upptäcker att ni kan lägga ett litet mellanrum, en liten paus. Och det här mellanrummet är nästan som ett rumsligt, bokstavligt. Ni kommer kunna titta på era problem lite från håll. Det innebär att ni inte längre är problemet. Att problemet och du är en och samma sak. Utan att problemet blir någonting som ni kan titta på, dissekera, ta isär och faktiskt lösa på ett annat sätt. Stor skillnad. Ja, vi rundar då av här. Det var en väldigt lyckad demonstration. Fungerade väldigt utmärkt. Kalle berättade för mig tidigare att det har dock varit en väldigt omfattande dag. Men jag tycker ändå resultatet var bra för att vara tanke på omständigheterna. Men varje konstruktiv rest är lyckad. För den ger alltid ett litet resultat. Så det finns inga dåliga konstruktiva rest. Här tar ni bokstavligen vila ifrån all form av prestation. Ni behöver inte göra någonting alls. Jag önskar er alla en riktigt skön helg och jag tackar för mig.